välkommen till vloggen, Kina-vloggen. Jag tänkte att ni skulle få åka med på min resa som kommer ta betydligt mycket längre tid. Fan. På riktigt, än vad det kommer göra i filmformat. Det är tur i och för sig. Ja, ingen lyx det här, så det blir tuben och bussen till Arlanda. Vad är det för fel på den här väskan? Exempel till Arlanda. Light. Ja, det är ju backe på onsdag. Jag trodde att jag hade gått runt hela Arlanda, så satt jag mig här och så bara, aha, tillbaka där jag kom. Centrumperson. Can't you read, man? Nej, jag snackar inte svenska. Entry. Everything. Ja, norrmännen. Hur mycket kan du? Nu ska vi möta upp polacker. Kinesisk? Xing Chong? Vad betyder det? Nej, jag kan ingenting. Oj. Här är inte att rant mig. Springa är jobbigt. Inte någon stresslight. Jaha, det är så mycket sprang det. Allt för långt. Jag har löpt mer nu än jag har gjort löp hela mitt liv tillsammans. Från loungen. Alltså, kan det vara 200 meter? Baggis. Jag tror du får bara gå förbi dem. Visa att du vill gå förbi. Går det? De bakom dig vill gå. Det är som att kriga ett fäkte. Ja. I am waiting for my seat. Your seat? It's over there. Kärran som man får vlogga i fred. Vlogga i fred. Så man kan ta vara på livet, det är alltid morsan sagt. Kärran. Ska försöka sova och köpa cola. Points. Always the points. Always the points. You have so many points. Sov gott. Så
här för? Ja, det är skit. Ja. Du riskar vad som betalt. Fan. Hej då. Tada. Där kan jag läsa. Det är där. Världsson är ett ord, vet du. Va? Jonas tar täten, visar vägen. Han kan Kina. Han visar alla vart vi ska gå. Redan massa färg. Det är Viking Line också. Yes. Viking Line? Ja. Tack. Till båten. Vad sa de språket? Rätt språk. Kinesiska, det är en baggis, det kan jag. Han kan. Jag går på en ett ord på kinesisk. Gång, gång. Ja. Något sånt. Jag tror jag lärde mig tack igår, men det kommer jag inte ihåg. Och fan ända upp i taket. Stairway to heaven. Ja. Nettopp som Johnny. Ja. Samma styrelse. Akkurat. Hjälm på sig och hanterar väskor, då är det inte bra. Fan vad sjukt, den kom fram. Den är tom. Mot nästa flyg som tar oss någonstans i Kina. Ingen aning om vart fan jag ska. Nanchang kanske? Jonas är reseledare. Ove som vi kallar han. Buss också. Till flyget alltså. Fan vad otippat fräscht det var inne på bussen. Nästa flygplats. Vad det nu heter. Qingdao. Kö. Igen. Soft. All been moving all the time. Men det är skönt att se. I don't know, she's... Milla går före. Världens största plånbok har han alltså. Här slänger jag på min. Sån där gubbe vill man ju ha ändå. Jag blir så svett när jag var. Nu här må jag gå med jacka, vi har inte något plånbok. Just in time. Fram. Ingen aning om hur lång tid till hotellet, men det blir nog bra. Tror vi. En timme, två, tre, sex timmar buss. Det är nära nu. Tror det är så långt. Yeah.
this? Det var från Oslo det. Vad hade jag? Ja, jag har nästan ett dygn. 23 timmar. Soft.